En dag, för några år sedan, gick jag genom Norrtälje och plötsligt fick jag syn på den. Vänligheten. När jag väl hade fått syn på vänligheten så kunde jag inte sluta se den eftersom den finns överallt. Vad händer om vänligheten vittrar bort? Och vad blir det då av oss?